Es ist heute gehört. Ja. Ah, ficou mal aqui. É, abre a chave do monstro. É. Claro, tá. Fala nyt. Nu får du ta det därifrån. Nu får du ta det därifrån. Ligger det? Ja. Det är för dig att handska på. Ligger det inte det? Nej. Helvete alltså. Fan. Asch. Asch. Lägger du upp i lättet? Det är det katten. Bostock. Ja.